I det här exemplet har Mikael fått låna 1 miljon för att köpa ett hus som Malin äger. Räntan på denna miljon ligger utanpå det nominella beloppet. Räntan har alltså inte skapats eller lånats ut vid lånetillfället. Så då kan man ställa sig frågan, hur ska Mikael kunna betala tillbaka den här ytterligare räntan? Om vi vänder oss till Malin, som var den person som faktiskt hade fått med pengarna ursprungligen, så kommer ju inte Malin bara att ge Mikael pengar. Nej, Malin vill tjäna mer pengar. Så hon kommer att spekulera. Hon kommer att köpa dyra tillgångar, till exempel ännu ett hus. Hon kommer att flytta pengarna utomlands, så kallad skatteplanering. Och många andra sätt att behålla pengarna, så att de inte cirkulerar tillbaka till realekonomin, där de verkligen behövs. Till exempel för Mikael att inte bara betala tillbaka ränta, utan även bara köpa mat. Poängen är att pengarna återcirkulerar inte på långa vägar i den mängd som krävs för att betala ränta och andra kostnader. Resultatet är att Mikael, eller hans arbetsgivare, eller staten, eller den som på något sätt behöver, måste ta ytterligare lån för att täcka räntekostnaden. Och som ni säkert förstår så är även detta lån en räntekostnad som ligger utanpå det nominella lånebeloppet. Oavsett hur pengar skapas kommer all skuld i samhället som har en ränta inte att kunna betalas utan att det tas ytterligare lån. Eller genom att nya pengar skapas och köpkraften försämras över tid då pengarnas värde urlakas. Allt eftersom pengarna försvinner till räntekostnader dyker upp fler och fler finansiella mellanhänder som sägs ju förenkla och förbättra hur pengarna används. Men även dessa är vinstmaximerande och innebär i slutändan inget annat än ytterligare belastning på realekonomin. Räntekostnaderna ökar över tid och så småningom blir systemet skuldmättat, det vill säga när merparten av alla nya lån går till att betala finansiella kostnader. Systemet är då dömt att gå under om inte kraftiga reformåtgärder införs. Under tiden detta tillstånd fortlöper blir samhället en galen jakt på tillväxt och kreditvärdighet för att betala räntor och avgifter. Vi behöver inte springa som råttor i en labyrint på jakt efter pengar som inte finns. Med en bankreform kan vi skapa en ekonomisk demokrati och ta tillbaka kontrollen över pengarna. Just nu är kostnaden över 400 miljoner per dag, över 150 miljarder per år, som skulle kunna göra en enorm nytta för hela samhället. Gå in på vår hemsida defria.se och läs mer. Du har ett val att göra en förändring, här och nu.